Hallå där alla mina härliga följare. Hoppas allt är bra med er. Med mig är det bara bra. Idag så är det den internationella kräftskivedagen, eller vad man ska säga. Så idag är jag då i Skoga hemma hos mamma. Och idag så blev jag passa på att äta kräfter här hemma hos mamma då. Jag blev faktiskt sugen när jag kom på att det faktiskt var kräftdagen idag. Så det blir nog att filma lite med att käka kräfter sen och sådär. Och jag hade gjort en liten omröstning på Instagram för er som följer mig där. Om hur många av er som ville att jag skulle göra en video, eller ett tema, som en serie. Det jag skulle göra som en serie med att jag gör videos om temadagar helt enkelt. Och jag kan visa resultatet här. Vad många av er tyckte, och resultatet var att det var rätt många av er som ville att jag skulle göra det. Så då kommer jag bjuda på det framöver med en serie av temadagar helt enkelt. Här har vi då 2 pack av goa kräfter. Får se hur många man orkar äta senare ikväll då. När det blir dags att vräka i sig dessa. Och så kräfter på det, det blir bra. Det var ju specialakt i kanten. Det är sådana som är halvrensade. Eller inte rensade, men de har tagit bort typ klor och sånt där. Färdigt här. Bra tag efter man har ätit en hel del kräfter, och efter det så blir man bjuden på en drink av morsan. Helt okej. Okay. Bananlikör med lite vodka och russian dricka. Smakar super. Haft en superbra dag idag på den här kräftpremiären. Eftersom det är ju idag då den internationella kräftpremiären helt enkelt. Ja, men så då tyckte jag att det passade jättebra på att komma hit till mamma, och blev jag lite sugen på kräftor helt enkelt. Och då hade mamma köpt med sig 2 pack kräftor, och då satt vi och käkade en hel del. Det blev lite över, men mätt blev jag i alla fall, och jag tror att jag inte skulle orka någonting mer. Jag hade gärna velat ta en bit till, men nej, det blev inte så. Jag blev för mätt i magen av det faktiskt. Så nu blir det bara att chilla en massa här hos mamma. Den här videon blir nog inte så jättelång i alla fall. Men som sagt, jag hoppas att ni har gillat den här videon. Och tycker gärna att tummar upp om ni tyckte om den här dagens och kvällens video. Om kräftskivedagen idag. Och lägg gärna en kommentar nedanför här vad ni tyckte om den här videon. Och glöm inte att trycka på plingklockan så ni får en notifikation för varje gång jag laddar upp en ny video. Och är du ny på kanalen så glöm inte att prenumerera nedanför här. Och så får man se när jag laddar upp en ny video till nästa gång jag kör en temadag. Eller om det blir en annan video helt enkelt framöver. Och innan jag avslutar här så tänkte jag bara säga, hur många av er älskar kräfter? Jag absolut adore kräfter. Jag vet inte vad kräfter heter på engelska, men I adore kräfter alltså. Men i alla fall, kommentera, lägg en massa tummar upp och prenumerera, så skulle jag bli så superglad. Så ses vi till nästa gång. Hejdå!